Hans Carstensen heter jag. Idag ska vi prata om status. Och vad det är, det får du snart veta. Först, ta och prenumerera så missar du inga avsnitt. Och så tillhör du familjen av romanskrivare. Då var det dags för termen status, påkommen av Keith Johnston på 70-talet och används sen dess i alla möjliga sammanhang. Du kanske aldrig stött på termen, eller så har du gjort det hur som helst så kommer du få en fördjupad bild av status. Status i det här sammanhanget har ingenting med ekonomisk status att göra. Du får inte hög status i det här sammanhanget bara av att ha en BMW av senaste modellen. Nej, status i det här sammanhanget handlar om bekvämlighet om vilken bekvämlighetsgrad du har och det är alltid ett förhållande till någonting annat. Ja, vi människor är alla indragna i ett statusspel. Ja, man kan säga att alla levande varelser här på jorden är indragna i ett statusspel. Man kan ha hög bekvämlighetsgrad, alltså man kan vara avslappnad och det har man när man är trygg helt enkelt. Låg status, gör att man krymper ihop lite, kanske får ett annat, ja, ett annat kroppsspråk, på ett annat kroppsspråk. Låg status, då har man låg bekvämlighetsgrad. Då kanske man känner sig lite nervös eller bara lite obekväm. i förhållande till saker och ting. Om jag träffar en pudel på gatan tillsammans med sin ägare så kanske inte min status förändras så mycket. Men om jag träffar en kamphund med munkor tillsammans med sin ägare så kanske min status sjunker lite. Så hur kan då status påverka romanskrivande? Det är jättebra när man ska skriva en scen till exempel med många karaktärer. För då kan man ta reda på hur är statusrelationerna i den här situationen? Kanske någon håller på och pratar om segling i ett rum och har väldigt hög status eftersom den känner sig bekväm med segling. Men någon som kanske är rädd för vatten kanske har ett lägre statusförhållande i den scenen till den personen som pratar. Status är också väldigt bra när du ska jobba med utveckling i en scen eller i en hel roman. Till exempel, om en person ska sluta hög status, så kan det vara bra att den börjar i lågstatus. Och så är det ju ofta i kriminalromaner att kriminalaren börjar i lågstatus. Han är alkoholiserad, partnern har gått ifrån honom eller henne och det här brottet går inte att lösa. Medan den här psykopaten till, till brottsling den, den ligger före allting, den har hög status. Men sen när det hela slutar så har kriminalaren gått upp i status. Och slutligen, någonting som är väldigt intressant att jobba med i romanskrivande är statusväxling. Alltså, det är så väldigt intressant att se när statusen böljar i en scen. När någon börjar som högstatus och statusen växlar, den som har varit i lågstatus går upp och ja, att det böljar så här. Det skapar väldigt intressanta förutsättningar för en scen. Och vad bra! För det är precis det här vi ska träna på. I den här övningen, som är en dialog mellan en förälder och en tonåring, där föräldern är högstatus och tonåringen lågstatus, så skulle jag vilja att du låter dialogen fortsätta lite med föräldern som högstatus och tonåringen som lågstatus. Men att du någonstans på vägen låter det växla lite. Det kan göra så att det växlar bara lite så här, så att tonåringen kommer upp lite, lite över föräldern. Men det kan också växa så att tonåringen kommer upp väldigt högt i status och föräldern väldigt lågt. Föräldern säger ”Var har du varit?” Tonåringen säger ”Jag ber om ursäkt att jag är sen”. Föräldern säger ”Nu blir det konsekvenser. Fortsätt på dialogen och se om du kan göra en statusväxling. Man kan också prata om långsam statusväxling och man kan prata om snabb statusväxling. Långsam statusväxling är ofta psykologiskt intressant, medan snabb statusväxling blir komisk. Det behöver inte alltid bli det, men ofta i komedier så jobbar man med snabb statusväxling. Till exempel att någon i högstatusposition går på gatan och ramlar på ett bananskal. Det blir kul humor. Men det blir inte lika rolig humor om någon som är låg status ramlar på ett bananskal. Till exempel en, en 90-åring med rollator ramlar på bananskalet och slår sig. Det är inte lika roligt. Vi vill att det ska vara en statusväxling. Från hög till låg, inte från låg till låg. Man kan också prata om inre statusväxling. Det vill säga när någon i tankarna upplever någonting. Oj, jag hälsade på min granne trodde jag. Men det där var inte min granne. Mm? Inre statusväxling. Yttre statusväxling kan ske i dialog. Jag såg att du har varit otrogen. Jag följde efter dig. En annan sak som är bra med det här med status, det är att vi i dialog kan ta reda på vem som driver. Ofta är det den som har högst status som driver en dialog. Det behöver inte vara samma person hela tiden, status kan ju växla om någon annan tar över. Och slutligen, status är jättebra för att få syn på negativitet. Negativitet mellan personer är sällan rolig dialog eller intressant dialog. Negativitet uppstår ofta när det är två karaktärer med likadan status som psykologiskt brottas med varandra. Du är dum! Du är dummare! Håll käften! Håll käften själv! Som ni ser verkar inte den här dialogen leda någon vart. Det blir bara ett evigt käbblande. Så då blir det mycket mer intressant om vi... Du är dum! Ja, jag vet. Jag gjorde det här misstaget att jag snattade igen. Dock så måste det ju bli. när det blir statuskamp så kan man ju tänka sig att några är. har samma status under en viss tid. Men sen måste någon ge sig. Ja, den måste börja pendla någonstans. Det var status. Om du vill hänga på nästa klipp också, kom ihåg att prenumerera så får du det i din feed utan att behöva tänka någonting eller att göra ett aktivt beslut. Lycka till med romanerna!